och välkommen till en ny video. Jag, Oliver, ska grilla marshmallows. Jag vet inte varför, men ja, det får bli så. Hallå, let's go. Så, nu ska jag grilla marshmallows. Kolla, du kan göra så här. Oliver. Oliver, du kan ju filma när vi äter på dem. Va? Och din är svart. Det är lite från den. Du rör på den hela tiden. Sätt den där hela tiden. Typ. Oj, har du sett pappas? Den är helt brun. Ja, ska den inte vara där? Nej. Nej, hur ska det vara? Det här, det är så här den ska vara. Det går nog vara helt snett. Akta så ni inte bränner och ni kommer åt någonting bara. Ja. Typ L. Är det varmt? Japp. Ja. Det är typ lagom för gott. Mig. Eller? Är det gott? Ja. Tim, om du ser på den här videon, vi är hemma hos dig när du är på sig hos din farmor. Kul va? Nu ska jag käka den här saken. Isabelle, käka! Testa att smaka på min. Kock! Den är jättegod. Nu ska jag äta lite som ägg. Aj, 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 aj. Oj, Oliver! Vem bryr sig? Åh! Det var såhär hårt. Smaka. Nej. Men känn, känn. Det var såhär hårt. Jag vill inte. Nu kräks jag av det här, ska jag? Nej. Vad gott det ska bli att käka. Lägg till det. Är det gott? Mm. Ah, det håller mig. Och prenumerera på mina kompisar, de heter Tree Weg Wedness någonting cool. Tree Weg. Jag vet inte vad de heter. Nej. Ni har väl inte en YouTube kanal heller. Va? Jaha. Ni har väl inte en YouTube-kanal heller? Nej. Kan man titta på Tree Wegness någonting? Wegness tror jag att de hette. Cool. Jag vet. Och den. Japp. Ja. Gott. Kör då.